Frank, vill du köpa? Frank. Ja, kom in. Du får ställa skorna där. Ställ skorna där. Sätt dig. Det finns många olika sorter. Både blommor och grönsaker. Vad heter du? Anna, vill du titta i pärmen? Du får ursäkta oss. Det var inte meningen! Det var inte någon jävla mening!